It's a ball. Välkommen till en ny video och idag ska vi göra Sveriges största knäck. Jag har aldrig gjort knäck, eller hur? Jag har ingen aning, du kan ju knappt baka chokladbollar. Ja, jag har i alla fall aldrig gjort knäck innan, så det här kommer bli extremt intressant. Som ni vet så är knäck små och det här ska ju bli gånger 100 typ. Så innan vi börjar den här videon så glöm inte att gilla och dela. Och det viktigaste utav allt, det är att prenumerera. För att desto högre upp vi kommer i antal, desto mer roligt kan vi göra tillsammans. Så med det sagt så tycker vi kör igång den här videon och så gör vi Sveriges största knäck. Vad ska du, gumman? Jag ska hämta din julklapp. Ja. Ska du hämta min julklapp? Ja. Asså. Så du ska traska iväg nu? Ja. Ska du gå med dammsugan? Ja. Mm. Hej då. Hej då. Du gör Sverige lite renare. Jag vet. Ja, men vi ses sen. Hej då. Okej, till det här så kommer vi behöva en kastrull, en någonting att röra om med. Jag glömde vad det heter, men det gör ingenting. Vi kommer behöva en popcornskål. Och tror ni inte mig, så står det popcorn här. Sen har vi lagt lite bakgrundspapper här i. För att, för att det ska vara lätt att ta ut, antar jag. Sen behöver vi sirap, vi behöver vispgrädde, vi behöver mer sirap, vi behöver mer vispgrädde, socker. Och den här kastrullen kommer nog inte räcka till att så här blanda allting på en gång. Så jag tror jag kommer få göra två omgångar faktiskt. Vilket jag inte vill. Alltså huvudsaken är ju att den där popcornskålen blir så fylld som den bara kan bli. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra heller. Det enda jag vet är att jag behöver förbereda vi kan ta en sån. Sån tar vi. För att man ska typ, jag har ingen sån här sticka som är temperaturen eller någonting. Så jag tycker vi fyller upp den här lite med vatten. Vi ska göra något sådär kul test eller någonting. Alltså jag har aldrig gjort detta. Jag vet inte vad jag håller på med. Men man ska tydligen ta någonting och så ska man göra någonting och så ska det vara hård. Eller något, jag vet inte. Men det här blir intressant. Men tycker vi blandar den ena delen nu och så får vi se hur det blir. Men nej, jag tycker vi kör igång. Sådär ja. Jag tycker vi kör timeless på när det kokar. Och så ska vi bara försöka få igång den här också. Kör upp till 9. Sådär någonting. Vet ni vad? Jag tycker vi slänger i allting för jag tror faktiskt att det får plats. Men vi kör på allting. Det här var inte smart tänkt. Jag tror Evelina kommer döda mig när hon kommer hem. Nu sitter ni säkert där också och tänker, fan kolla den bytte färg! Och ja, jag är lika förvånad som er. Men vi fortsätter med timelapsen då. Alltså, det här tar galet lång tid. Det har filmat nu i snart 13 minuter och det har inte ens börjat bubbla än. Hej, hej! Kolla, det börjar lite. Eller var det jag som... Oj, oj, oj! Jag var tvungen att hälla ut lite, det höll på att gå åt helvete. Ja men fan, den får gå och stå där nu. Ah!
Inte bra! Det här gick inte som tänkt. Vi gör om och gör rätt. Okej, okay, det där gick verkligen inte som planerat. Jag var tvungen att städa upp allting för det blev fan kaos överallt. Som ni ser så har helt ut fan med en hälften här nu, så det var ju jävligt tråkigt. Det var en stor tabb utav mig, men förhoppningsvis så har det här sabbats någonting nu. Och vi kan fortsätta köpa denna jävla klant. Ja, men vi kör igång nu och så får vi hoppas på det bästa. Koka kraftigt, ja. Men det skummar jag över. Det är väl inte meningen. Eller? Va? Bubblar ju direkt. Fan också. Det här går som jag vill. Varför går det inte? Vad är det jag gör som är fel? Okej, jag har fan ingen aning vad som händer just nu. För allting går helt helte. Nu har den kokat. Jag vet inte, jag har faktiskt ingen aning. Ni såg ju hur hemskt det var. Jag vet inte vad jag ska göra, helt ärligt. Nej, alltså vi gör så här. Vi tar den här konstiga hjärnan nu, som antagligen blivit helt förstörd. Vi stänger ner den i formen, ut med den i kylan på balkongen. Och så väntar vi helt enkelt och ser ifall det blir någonting. Fan, jag kommer aldrig göra knäck igen. Det där är inte knäck. Så där ska det nog inte se ut. Jag tvivlar verkligen på att det ska se ut så där. Jag tror jag har gjort för mycket fel. Nej, men vi slänger väl ut den på balkongen och så får vi bara se hur allting blev. Fy fan, vilken fail. Jag kommer aldrig göra knäck igen. Vilket piss. Usch, kan ju vara för att jag försökte göra mer än vad jag egentligen borde. Ja, ut med den kylen så kör vi därefter helt enkelt. Och så får vi se hur resultatet blev. Hodema! Det var tur att du var hemma för typ 20 minuter sedan. Jag hade inte blivit glad då. Det var kaos. Fy fan alltså. Har du, jag ska inte göra knäck. Nej, det ska du verkligen inte. Nej. Du kan hålla dig till kladdkaka. Ja, det kan jag ju. Vad är det? Det är ditt paket. Mitt paket? Men det ligger en sak där det som är mitt. Får jag öppna det nu? Ja. Men det är ju inte julafton nu. Men du ville ha den nu. Ja, men ska jag öppna den nu då? Ja. Okej, det öppnar jag då. Du! Du sa att du ville ha någonting som du kunde ha kul med under tiden. Ja. Nice! Vill du köra med mig? Nej. Med va? Nej. Jo. Jag köpte den bara för att du skulle ha det typ en challenge och ha som straff eller bara göra en rolig video med. Det är mina smoothie-sugrör. Ja. Tack så mycket. Är det sant? Åh! Nice! Det är punktlerat hemma. Nej. Nice! Det är sån här. Fjärrkontroll. Då drar man upp det. Och sen är det. Jag tänkte att du kunde ha det till ditt tangentbord. Ja, men jag ska nog faktiskt testa den nu direkt då. Jag vet inte hur länge den ska ligga på. Nej, inte jag heller. På bilden såg det väldigt fancy ut. Ja, det gjorde ju det. Alltså, den gör ju det den ska göra. Men jag tänkte ju att man skulle typ bara lägga den så. Ja, den ska ju göra det egentligen. Men du kanske har för stort tangentbord. Alltså att det är för djupa tangenter. Jag hoppas du är nöjd i alla fall. Ja, jag är nöjd. Nej. Du ska få se min tabbe. Jag var tvungen att hälla ut lite. Den får gå åt helvete. Ja, men fan, den får gå så där. Åh, oh, shit. Alltså, älskling. Var det bra? Nej! Nej, det hände.
Yes, jag skojar. Åh, herregud. Sådär, nu har de varit inne i snart 24 timmar tror jag. Jag tänker säga såhär direkt, det är fan ingen knäck. Det är så långt ifrån en knäck som det bara går. Jag har förberett lite med passfolie för att det här ska hjälpa mig från att behöva torka upp allt knäck igen. För det var fan hemskt. Alltså det går ju inte bort. Knäck är absolut det värsta som finns att torka bort. I alla fall det jag har kommit fram till just nu. Och det tänker jag inte göra om i alla fall. Så nu ska vi hämta ut den här. Där är den. Halv bra fast. Kom igen. Det går inte här med en hand. Multitask. Men nu är frågan hur fan vi ska få ut. Alltså den här, den är inte hård alltså. Okej, okay, nej men vi ska få ut det då. Se hur det går. Okej, okay, det där gick ju inte som planerat. Loss. Jag tror det här failade jättemycket faktiskt. Det här är inte knäck. Det här är något annat. Jag vet inte vad det här är. Vad är det som händer? Vad är fram och bort? Jag förstår inte. Men vad är det här? Men vad? Nej. Jaha. Smakar det gott då? Det smakar knäck i alla fall. Nej, vad ska vi säga? Det här var ju en ultra mega fail och du ska fan inte åka rulla ut på bordet. Ja, nej. Alltså jag kan inte göra någonting med det här. Det var värt ett försök. Idén var bra. Men jag tänker inte göra om detta. Så om ni vill göra detta så gör det rätt. Och så kan ni göra en video på det. Och så kan ni kommentera mig eller skriva till mig när ni har gjort det. Så får jag se hur det faktiskt ska se ut. För så här ska det se ut. Här är knäcken då. Det är ingen knäck alltså. Helt ärligt, kolla här. Ja, det här gick ju inte alls. Det här var ju det värsta och det sämsta jag någonsin gjort på YouTubes historia, känner jag nu. Jag vet i alla fall en grej som kommer funka, det är att ni ger en fet tumme upp som visar att ni tänker på mig i den här dystra tiden. Och så kan ni dela klippet så folk kan se den här megafailen. Men det var allting för denna gången. Hoppas ni har haft kul och skrattat åt den här failen. För jag har inte haft det kul någonstans. Det här har varit den hemskaste upplevelsen jag någonsin har varit med om. Inte nog på att jag brände fast allting. Brandalarmet började precis efter jag stängde av kameran. Alltså det har bara varit kaos. Men hoppas ni har det skitbra till nästa gång i alla fall. Och glöm inte bort att gilla och dela. Och så ses vi i nästa video. Så får ni ha det skitbra till nästa gång. Peace out. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around.